Hej, jag heter Patrik och är barnskridskoledare i Friluftsfrämjandet. I ett par små korta klipp så hade jag tänkt att vi ska gå igenom hur det är att lära barn att åka skridskor. Ett bra hjälpmedel att ha när man lär sig att åka skridskor, det kan vara en klubba eller en rockring eller något annat. Men det är barnen själva som ska hålla i den här och inte ni. För att på vissa ställen så finns det ställningar som ser ut som en rullator till exempel. Eller att man själv håller i en klubba. Men då får man till effekt att barnet åker skridskor så här och böjer mer på ryggen än på knäna. Då får man inte ner rumpan. Då får man inte tyngdpunkten över hälarna. Vilket är så viktigt för att kunna lära sig att åka skridskor på rätt sätt. Den här rockringen, det är en alldeles utmärkt bussratt som man kan använda och tuta med och köra och svänga med. Men den ger också förvånansvärt bra stabilitet för barnen. En bra övning att ha när barnet ska lära sig att glida lite grann. När ni har kommit förbi steget att ta de här pingvinstegen och att gå med glada fötter. Det är att ta en rem eller som i det här fallet en rockring och ha två barn eller två personer där den ena drar den andra. På det sättet så lär man sig att skjuta ifrån. Det blir också lättare på stabilitet att dra någon annan. Barnet som nu är längst fram håller i rockringen med sina båda händer och drar personen bakom sig. Och sen så skjuter man ifrån med den ena foten och lär sig där att glida så småningom. Tack för idag. Tänk på hur ni använder hjälpmedel och att det är barnet självt som ska hålla i det så att den inte böjer på ryggen istället för att få ner rumpan och böja på knäna. För då, om man använder det på rätt sätt, får man tyngdpunkten över hälarna och det blir därför lättare att lära sig. Om ni dessutom kan få barnet att dra någon annan med hjälp av ett rep eller dylikt så blir det mycket lättare att skjuta ifrån och därmed också att lära sig att glida. Tack för idag. Titta gärna på de andra klippen som handlar om utrustning och grundpositionen men också hur man tar de första stapplande stegen. Välkomna!